Ibland tänker man i livet så här, vad är det för saker man skulle vilja uppleva igen som man har gjort? Och då tänker jag ofta just, här, just den här känslan av att spela en handbollsmatch eller en viss... Jag minns vi höll på mycket med någonting som heter rullning. Jag vet inte om det finns mycket nu för tiden, just här med att nu tycker jag mer att de spelar så här, bollen går lite mer östeuropeiskt och sakta. Och, alltså i alla fall i vuxen handboll. Men jag minns just det här med rullning, att det var någonting som vi tränade hela tiden på. Det var en viss känsla liksom, när bollen gick som på ett pärlband så fort. Tyckte man liksom att nu har vi rullningen igång. Det tyckte man var roligt liksom. Ja. Och det var liksom en sån fysisk känsla jag kan få i kroppen ibland av att spelet funkar och man får igång den här rullningen och så helt plötsligt så är det en lucka liksom, för man har fått över försvaret på andra sidan. Så, jag menar att det, någonting funkar liksom, det var liksom en fysisk känsla. En sak som jag minns som jag tyckte nästan var den bästa känslan, det var när man hade varit på en match eller en cup liksom, som hade man vunnit sitt lilla pris då, för vi vann alltid i mitt lag. Lugi Centrum 69 hette det ju. Så vann man en liten plakett. Och på något sätt när man var i den åldern, typ mellan 8 och 13, så tyckte man liksom, hade man verkligen åstadkommit någonting. Man hade den bara satt och typ höll i den eller liksom gosade med den nästan. Satt man i bussen och så var det någon som hade tagit med sig någon musik då, som de hade sett in ett kassettband i radion, så spelade liksom Ebba Grön eller Clash eller någonting, och så började det bli mörkt kanske utomhus. Så var man nyduschad och liksom satt där och åkte, så såg man liksom vägen framför sig, så tyckte man liksom, fan, detta är livet liksom. Vi har vunnit musiken. Du vet, den känslan. Jag tänker Lund är framförallt, det är ju en handbollsstad, och alla som bor här, vare sig de vill det eller ej, så genomsyras de någonstans av handboll, tänker jag. Jag menar, deras barn kanske uppfostras i klubbarna, de läser om handboll, många pratar om handboll i sina arbeten. Liksom så här. Det kanske finns en stor grupp som inte gillar det eller som är trötta på det också eller identifierar sig med andra saker, men jag tror många sluter nog också upp kring handboll, och det är en stor möjlighet för dem att liksom få se de här riktigt stora lagen som Frankrike, Tyskland och England, höll på sig, men de är inte med. Men, ja, men de stora, alltså få in det liksom. Alltså det är nästan som en present till lundaborna, kan man ju säga. Liksom att få de här, jag tror det kommer att inspirera många ungdomar också som spelar i Luga, H43 och Lundagård kanske. Att de ungdomarna blir ännu bättre och ännu mer inspirerade och fortsätta liksom att träna och kämpa liksom. Så det kommer säkert att synas några år efter, någon slags efter VM-effekt där alla lundalag kommer att ta ytterligare ett kliv upp i tabellerna. Ja, så att, jag tror det kommer att betyda mycket. Så, ja.